nämligen manliga p-piller. Alltså när p-piller kom för kvinnor på 60-talet så var det ju revolutionerande. För många kvinnor kunde nu styra över när de ska bli med barn. Och man såg fler kvinnor på universitet och arbetsmarknad och så vidare. Men det har ju dröjt jättelänge nu och vi har fortfarande inte fått några manliga p-piller. Mm. Tills nu då, där det börjar hända lite grejer. För att man har tagit fram ett piller som en kombination av hormoner som trycker ner spermieproduktionen. Mm. Och det här pillret behöver du ta en gång om dagen, precis som kvinnliga p-piller. Och, men för vi har pratat om manliga p-piller förut, men är det på riktigt på gång nu? Ja, alltså för problemet med de här tidigare har varit att man får jättestora biverkningar i form av leverproblem och sådär, så att det har inte varit någon hit. Nej. Men den här studien till exempel, där har man fått mycket mindre dramatiska biverkningar. I och för sig biverkningar som man inte ska bortse ifrån, till exempel viktökning och så vidare. Men, och på många sätt så liknar det ändå de kvinnliga p-pillerna. Mm. Som också har biverkningar. Ja, precis. Men det här visar ändå att man är faktiskt på väg. Mm. Och ett annat forskarteam har faktiskt tagit fram ett piller som man till och med hävdar ger lite ökad sexlust som biverkning. Vilket ju inte är helt fel. Det är helt otroligt. Precis. Och det får man från en naturlig växt. Mm. Och ja, men så det går framåt. Ja. Snart har vi det säkert på marknaden. Tack. Så spännande. Tack så mycket.